Hej på er kära vänner, Joel här. Välkommen till min kanal. Ja, det som ni såg på klippet här var åkturen i nya Luna som kommer ha premiär den 22 april. Ja. Och i år så är det Elisabeths 100-årsjubileum. Ja, så vi öppnar även nya Liseberg Grand Curiosa Hotel. Öppnar också den 22 april. Ja, så som om 104 dagar är det premiär för Lisebergs 100-årsjubileum och invigning av nya Luna. Och även öppningen av nya hotellet Liseberg Grand Curiosa Hotel. Så ni får det så bra, kära vänner. Hej då!